Oj, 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 vad är det för fel på streamen? Oj, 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 oj. Raj, raj, Svea, Svent Live fick jag på telefon nu. Oh yeah! Jag kan inte... Kicken. Hur var det man la upp till... Hur var det på videohanteraren sen. Videoklipp? Videohanteraren. Ah, där är jag. Men det gör jag sen. Får du... Vad sa du? Det gör jag sen. Ja, precis. Precis. Det låter väldigt vettigt.